Nu är vi på väg att kolla lite tillsammans kring den här majsdagen vi tänker anordna i slutet av augusti. Den 28 augusti sker det. Majsen är en väldigt stor gröda hos oss. Odlas många arealer på Öland och på fastlandet som vi sår och som vi skördar. Nu ska vi kolla på Visura-pumpen som är monterad på flytgödseltunnan. Ja, hur gick det nu med den här Visura-pumpen? Jo, men det gick rätt bra. Ja. Vi monterar den i den här verktygslådan så den sitter lite skyddad. Den ser jättebra ut. Så har vi dunken i en tät låda ifall det blir något läckage eller sådär. Ja. Och sen pumpen sitter ju här. Just det. Och sen har vi dragit slangen upp till så den möter vi påfyllnaden. Där uppe släpper den in det då samtidigt som man fyller på gödseln då? Ja, vid cisternen. Ja. Och sen dosering och det sker via den här lilla monitorn som är med. Just det. Mm. Ja, men det funkar ju bra. Funkar det med en sån liten dunk också? Det är 10 liter. Ja, det funkar ju. Men ska man gå vidare i det så ska man ju sätta den här 50 liters cisternen eller dunken här då. Just det. Utanför istället. Ja. Och det går ju jättebra att sätta den här ute. Den är ju tät och fin. Den sitter bra där skyddad. Ja. Så vi jobbar mycket med helhetslösningar. Det märker man redan från sådden till exempel att kunden köper hela tjänsten. Liksom. Vi kommer och sår, vi har med oss utsäde, vi har med oss gödning. Och allt blir ordnat. Liksom. Likaså efterföljande besprutning. Så kommer Andreas med sprutan och har med sig medlet blandat och klart. Här är det duomajs. Här är det inte det. Och sen går gränsen här. Aha. Så för sista draget där är duomajs. Ja. Sen är det duomajs här. Det är det. Det är riktigt mycket hönshäs på detta skiftet. Ja, det är men så är det på många ställen här på Öland. Ja, det blir mer problem. Ja. Och det är ju att den gror så sent ju. Ja. Oftast efter sista behandlingen med vanlig konventionell majs. Och bildar så många frön per ogräsplanta. Precis. Nej, det har ju ökat i hela Sverige verkar det som. Ja. Så det är jättemycket. Och det är första gången vi testar den här sorten med duomajs då som tål Focus Ultra. Ja, det är spännande. Ja, det är svårt att tänka att den kommer vara... Eller 28 augusti kommer den vara. Den är ju färdigväxt då. Den är ju 3 meter liksom. Ja. Det är inte långt från skörd då. Nej, jag tror vi skördar då. Ja, det är... Nej, inte nu efter. Och det vi pratar om är ju alltså en majsdag som vi planerar här tillsammans med Farmark och Gullviks och vi från BASF som vi kommer ha den 28 augusti i höst. Så sätt ett kryss i kalendern redan nu så att ni inte missar det. Eller hur? Det kommer bli great. Ja. Yes. Vi ses. Om man säger majssådden så har börjar vi väl kanske med 200 hektar ungefär. Och sen har vi ju ökat upp till 2000. Och vi har också då gjort en förändring med majssåmaskinerna ju. Där vi började med en 6-radig majssåmaskin boxerad. Och sen nu har vi ju en 12-radig och en 16-radig. Så utveckling framåt. Du vill inte kanske... Fin majs här också. Ja, det jävla rågvetet som har växt igenom. Ja, det här rågvetet som har växt igenom. Så här ska vi inte ha. Nej. Går vi en liten bit, ja. Det är rätt säkra på var den står. Ja, vi satte precis vid rampen. Ja, var perfekt. De känns mycket grövre. Det är en effekt av Visura. Ja, men vi kollar på flera ställen. Ja. Jag tänker liksom att man kommer där, så gör man en gata ner här. Och så svänger man och så kör man mitt emellan. Man gör gatan mitt emellan Visuran och konventionella. Och sen ända ner till försöket. Och sen ligger ju försöket på det hållet. Ja, just det. Och då går det ju gator emellan. Ja. Så stannar vi till här någonstör och så kör man, om man kör svampen där uppe. Ja. När man kommer in typ. Ja.
Vi får ju flytta ut den där flaggan till kanten med sen så man ser var man... Ja, var man ska gå, ja. Ja, var vi har den någonstans. Vi får sätta upp lite fler flaggor sen. Rötterna är lite kraftigare där. Ja. Och det beror ju på att den tar upp ammoniumkväve istället för nitratkväve. Och då det stimulerar rötterna att växa mer utåt och förgrena sig och så. Ja. Så ofta kan man se lite kraftigare rotsystem. Och jag tycker man ser det här också. Precis. Lite längre rötter och lite... Mer finrötter, ja. Och mer finrötter. Mm. Så det är en effekt av visura och att den tar upp ammoniumkväve helt enkelt. Det är ju normalt sett ett försommartorrt ställe här, eller hela ostkusten är ju det. Så kan man få större rötter och längre rötter så är det en fördel för att få tag i fukt längre fram. Ju. Ja. Det är ju bättre för vår del att den växer neråt än den växer uppåt nästan. Ja, precis. Ja. För här vattnas ju inte heller. Nej, eller så, nej, så det är väldigt liten areal som vattnas det egentligen. Ja. Så majsen odlas ju på den arealen som inte vattnas. Nej, precis. Så är det med, ja. Nej, så rotsystemet är jätteviktigt. Ja. Vi håller på att göra grunden till en satellitbrunn. Det är lite sånt vi gör när vi inte skördar och sår och sånt där. Fyller ut året med. Nästa gång vi filmar så kanske majsen är så här hög och sen så står det en stor hög brunn. Har vi 3 plantor där från det fältet in till här som är behandlat och sen har vi 3 här som är från detta som är obehandlat då. Precis. Men du säger allting är samma? Allting är likadant. Förfrukt i majs är det. Ja. Det är plöjt. Sått samma dag? Sått samma dag. Samma gödsel. Gödning. Ja, men Lisa. Allting är precis likadant. Ja. Förfrukt, jordbearbetning, majssått, gödning, gödsel, kem. Ungefär väldigt likt med jordarten med. Ja. Värmen är nog densamma i jorden. Precis. Ja, det är ju ändå Men betydligt kraftigare planta efter visuran. Ja. Och nu är det 3:e fältet vi tittar på. Och vi har sett skillnad i alla 3. Vi har sett skillnad i alla 3. Men här utmärker det sig mest. Ja, precis. Ja. Så det är ändå något. Det blir spännande att följa. Ja. Nu ska vi igång igen efter lite uppfriskande regn. Ja. Det är riktigt grönt och fint än i alla fall. Mm. Men nu ska vi igång vändan i solskenet och blåsten idag. Ja, det blir kanon det. Det tror jag. Vagnen blev precis full. Nu är det dags för lite middagsrast. Topical. Det är klassiker vet du. Topical vet du. Det är 2 kokta ägg. Ja, så är det en liten bravojuice här med då för känslans skull. Och så en banan, det är viktigt. Då har vi hela kroppscirkeln samlad. Ja. Nu under skörden så har vi ju varit igång med 2 slåtterkrossar, 2 strängläggare. Vi har 3 självgående hackar. Så nu när man lägger planeringen och sådär så utgår man ju mycket från hackarna. Och då har vi liksom delat in det så vi har 3 olika lag kan man säga. Men det är en hel del logistik för att få ihop det hela. Är det ju. Ja, men vissa dagar har vi igång 19 enheter räknar vi till. För sprutan har ju också rullat liksom samtidigt. Jajamän, då är vi igång och slår lite. Det ska bli hästhö här på Kalmarsidan hos en kund. Så det var väl 50 hektar här nu vi ska göra hästhö på. De är även igång där borta och slår lite själva då som de ska göra småbalar på. Vi ska göra fyrkantsbalar, stora fyrkantsbalar och rumbalar då.
Klå idag, vända imorgon, vända fredag, pressa lördag, söndag. Med både fyrkantspress och rundbollspress då. Kul att ni har följt oss denna gång också. Hoppas vi ses nästa gång. Tack och hej!